ไม่เดินคนเลยนักเลงว่ะเจ๊งอ่ะเจ๊งมันนี่ดีอ่ะมันดีด้วยเออเออฟิกเกอร์ฉันอยู่ในโรงงานมันน่าเกือบรับโทษแต่การดูที่น่าเกลียดที่อยากเจอไม่ไม่ฟังย้อยย้อยย้อยย้อยเส้นเสือรับโทษดูไฟต้นน้ำมันสักหน่อยMan tömmer hela Phnom Penh. Jag har aldrig sett en storstad förut så tom på folk. Och detta gjorde man de första dagarna efter kapitulationen den 17 april. Då var tydligen ordern den att hela Phnom Penh skulle tömmas. Man skulle börja om från början. Och det var inte bara så att säga en revansch, en hämnd mot den förra regimen. Delvis var det det. Utan det var också därför att man ville rensa upp för en totalt ny revolution. En typ av revolution som aldrig tidigare har förekommit i vår tid. Det gäller inte bara Phnom Penh förresten, utan efter hela vägen nu 2,5 dygn som vi har åkt i öppen lastbil. Så är stad efter stad, Kompong Shnang, Poi Pot, Batang Bang, Siphon och alla större samhällen fullständigt tömda på folk. Och de har skjutsats ut i skogen och på risfälten. Och det egendomliga och det paradoxala för en så att säga en befrielsearmé och en befrielserörelse, det är att de gör halva sin egen befolkning till flyktingar igen. Men det förekommer också historier om att folk från sjukhus har kastats ut, folk som har tillhört Lon Nol-armén. Det är riktigt. Man tömde alla sjukhus i Phnom Penh under de första timmarna och första dygnet efter övertagandet. Och det gick till på det sättet att man körde ut all personal, alla patienter, även döende och svårt sårade patienter körde man ut på bårar som de var. Sen fick de skjutsas iväg av anhöriga och vänner i sjukhussängar och på bårar ut efter gatorna, ut efter vägarna, vart som helst. Och där togs inga som helst hänsyn. Ingen som helst medicinsk vård förekom vid det tillfället, och där måste många ha dukat under, för jag har sett så många hundra svårt sårade på sjukhus. Vad ska du? Level 1, 8 år. Vad ska du på honom? Hur är det? Kapitalism. Vad har du satt in på nu? Vad ska du säga? Det är absolut fel. Det är skräckhistorier som lätt uppkommer vid när ett land är isolerat, att man har bara rykten att lita på. Något sådant har inte förekommit. Vad gäller utlänningar så har de blivit ska vi säga strikt behandlade, i vissa fall förödmjukande behandlade. Vi har blivit förödmjukade på många sätt. Det förefaller nu som om den nya regimen i Kambodja vill lägga en mur av tysthet kring den närmaste tidens utveckling. Man vet redan att flera av de nya ledarna är inbördes oeniga och ser på varann med ett stort mått av misstänksamhet. De uppgifter som hittills kommit ut om vad som hänt i Kambodja sedan de röda khmererna störtade Lon Nols militärjunta, de uppgifterna är inte helt lovande för framtiden. Gerillaarmén har nu närmast total militär kontroll över hela landet, men för att behålla den politiska makten och skapa den folkets regering som man ändå säger sig vilja ha, så måste nu hämndlystnaden hållas tillbaka om såren från det här långa kriget någonsin ska kunna läkas. Här är Ulf Gudmundsson för Aktuellt mellan Kambodja och Thailand.